Bara en enda ros på ett evigt länge, så är livet trist våra länge. Men underbart är kort, alldeles för kort. Ska jag putta kapsen upp i dig? Ja, okej. Följer du ödets väg genom dunkla gränder, når dig solen en glimt i sänder. Tid underbart är kort, alldeles för kort. På var sommaräng du finner barn, så en enda gång du möter just den vän du behöver, så ta din chans. Men fort innan den flyr bort, underbart är kort, alldeles för kort. Det är fina glansbilder. Ja, så flott, ja. Det var kämpefint här. Ja. Och där är du. Med Ole Blom här. Och, ja, och jag tack begge deler. Ja, det kunde jag passa ett bra där. Ja, så du får glansbilder. Men du ser på mig också, ser jag. Ja. Vill du, kan du föreställa dig oss två som ett vackert glansbild med glitter på? Jag är gift. Roser er røde, fioler er blå, druer er søte, og du like så. Og jeg da? På hver sommerreng du finner bare en lykke og kløve. Nå er det så snart! Og like så. Meget lite ord. Nå likevel rommer det hele evigheten. Tusen takk, det var veldig fint. Men nå må jeg gå videre. Ha det. Det var Hans Børli. Takk. Men så gikk hun da.
bara en enda ros på ett evigt klänge. Så är livet trist vår.